Tjena allihopa och varmt välkommen till ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute i världen för att det mår sig helt enkelt. Jag är väldigt seg idag, det är jag faktiskt. Jag vaknade lite över 9 då. La mig vid typ 3 i morse vad det var. Fick i mig runt en 6 timmar sömn ungefär. Jag var tvungen att tänka efter. Så att, ja. Men jag vill framförallt bara tacka till er som prenumererar på den här YouTube-kanalen. Det värmer mitt hjärta jävligt hårt. Eller jättehårt, om man kan säga. Jag vill tacka till 100 prenumeranter på den här kanalen. Det är typ tid, men 100 prenumeranter når det helt enkelt nu. Så nästa mål är att jag ska nå 200 prenumeranter. Och sen så blir det nästa mark nå 1000 prenumeranter också. Men vi börjar med 200 prenumeranter och sen så arbetar vi uppåt på kanalen. Så kör vi med nya mål helt enkelt på den här kanalen. Så nu var det bra. Så ses vi i nästa video. Tja.